Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra empties. Det är inte så jättelänge sedan jag gjorde empties, men alltså, jag har aldrig gått igenom så mycket produkter som jag gjort den här hösten. Alltså jag använder alltid väldigt mycket av mina produkter, men jag brukar använda väldigt mycket samma. Nej, det är ju tvärtom såklart om jag ska beskriva det. Jag brukar använda väldigt mycket olika produkter så att alla produkter sjunker lite grann hela tiden. Och i höst när jag har spelat in så otroligt mycket adventskalendrar så har jag kunnat gå igenom massor utav produkter. För jag har fortfarande använt saker lika mycket, tvättat ansiktet 2 gånger om dagen, jag har redan sminkat mig varje dag, ibland flera gånger om dagen. Så saker har onekligen tagit slut. Om ni undrar vad jag har på mitt ansikte idag så är det ett fullt face med Makeup Mecca. Det är deras senaste foundation etc. Very nice. Om den videon inte finns uppe så kommer den. Oh my, den vill ni inte missa. Nu hoppar vi in i dagens empties. Det första jag tagit slut på är Morphe's Setting Spray. Det här är deras Continuous Setting Mist. Det är en jättetrevlig setting mist som kommer i en sån här, vad ska man säga, aerosol. Alltså den tar inte, man behöver inte klicka utan den kommer bara man trycker. Trevlig, bra, men jag vet inte om jag tycker att det är något speciellt. Min absoluta favorit från Urban Decay Cosmetics är mycket bättre. Med det sagt så gillar jag verkligen förpackningen. Prispointen är bra, jag tycker inte att den är speciellt, eller den är dryg liksom. Så den tar inte slut speciellt fort. I like it. Jag har tagit slut på flera stycken, säkert ändå fler här i oljerengöringar. Det här är 3 stycken som jag tycker jättemycket om. Först så är det Medicates, det är lite kvar men det har liksom klingat runt kanten. Det här är Medicates Lipid Balance Cleansing Oil. Cleansing Oil, och det här är en av mina absoluta favoritrengöringar. Så pass mycket att jag faktiskt köpte en till på Black Friday som nu står i mitt badrumsskåp. Här är ett litet hårstrå, skitsamma. Jag älskar i alla fall Medicates Cleansing Oil. Väldigt, väldigt snäll, strippar inte huden, lätt att skölja av. Helt fantastiskt på alla sätt och vis. En av mina absoluta favoritoljerengöringar. Alltså som är i en olja. Supertrevlig. Jag har ju som sagt redan köpt den igen. Clinics Take the Day Off Balm. Var inte riktigt slut, men jag fyllde på min reseförpackning. För att den har jag med mig till Zanzibar. Dit jag ska åka nu. När jag spelar in den här så har jag inte åkt till Zanzibar än. Men ni kanske ser den här till och med när jag har kommit hem. Jag vet inte riktigt i vilken ordning ni kommer få videorna. Den här är fantastiskt bra. Det är som en sorbet konsistensen. Så den är inte jätteflötig. Löser upp all typ av makeup, vattenfasta, liquid lipsticks, you name it. Tar bort allting och sen sköljer man av med vatten eller en liten så här blöt handduk. Fantastiskt bra. Lämnar ingen hinna. Samma sak med kamomillet ifrån Body Shop. De här är väldigt likvärdiga tycker jag. Jag tror att ni kanske allihopa har förstått att jag inte tycker om att prata så mycket om Body Shop längre. Jag har jobbat för Body Shop i flera år, har alltid älskat och pratat väldigt gott om märket. Men de har kanske inte alltid behandlat mig jättebra. Så därför känner jag lite att I'm over it. Så jag kommer inte köpa flera av de här. Jag har gett bort dem som jag hade lagat här hemma. Det finns så många bra cleansing balms. Det här är definitivt en av de bästa. Men det finns så många bra. So I'm over it. Det här är några såna här, sånt här går jag igenom ganska mycket. Det här är billiga sminkservetter från Gundry. Jag har en här bredvid mig redan med nya. Det här är såna som jag använder för att ta bort swatches när jag filmar och sånt. För jag har inte alltid möjlighet att springa till toaletten och sätta händerna. Och sen är det micellärpadsen ifrån Depend. Jättetrevligt att rensa upp, du vet, när sminkar annat ner under ögonen. Man behöver rensa upp en eyeliner och så. Superbra alternativ som alltid är med i mina empties. Sen lägger vi där. Jag har gått igenom en handtvål nästan. Alltså jag kan inte för livet få upp den här. Det händer ingenting när jag pumpar. Det här var från någon av adventskalendrarna. Jag behöver inte säga vilken ifall ni inte vill ha spoilers. Men i alla fall Molten Brown Delicious Rhubarb och Rose. Vi gillade den. Ingenting speciellt, men vi gillade den. Jag har tagit slut på en av mina mest älskade produkter. Det här är Sunday Riley Eyes. Alltså jag älskar den här. För ganska precis ett år sedan, eller lite mer ett år sedan, oktober 2020 blir det då, var jag uppbjuden till Kiruna och med Sunday Riley och Daisy Beauty. Och då lanserade de även den här i Sverige. Sunday Riley lanserade 2020 i Sverige. Och det här har varit sedan dess en av mina absoluta favoriter. Jag har fått 2 av dem och jag har kanske köpt 3 själv. Jag tror att jag kan ha gått igenom 4 eller 5 stycken. Älskar den här, would buy again. Jag har, uppe på de här skåpen som är bakom mig, så har jag en typ en hudvårdsback med ny hudvård. Och jag har en ny Ice i den. Älskar Ice. Det är en helt fantastisk ceramidkräm som är väldigt tjock, skyddar hudbarriären, skyddar huden. Väldigt trevlig nu när det är kallt och blåser ute mycket och så. Älskar, would buy again. Vi ska se här.
För det första här har jag lite mer wipe-förpackningar. Det behöver vi kanske inte prata om mer. Jag ska hitta kompisen till den. Jag har lite torrschampon. Ingen hemlighet att Living Proof är ett av mina favoriter. Jag har the big big size. Det här är liksom huge. Den här är liksom 355 ml. Den här är 92. Och jag har mellanstorleken också. Jag har också en liten igång. Alltså jag älskar Living Proofs torrschampo. Det är det absolut bästa. Spraya i, låt sitta, skaka eller borsta ur håret. Svinbra, älskar. You will love it as well. Jag testade lite Batiste torrschampo. Tidigare har inte jag kunnat använda Batiste så mycket för att jag får eksem med min hårbotten. Och jag tror tyvärr att jag får det nu också. Alltså jag har tyckt om den här. Den har funkat bra. Men nej, jag tror att mina eksem i hårbotten blir värre av den här. Så nej, jag kommer inte köpa den igen. Det ska alltid ringa på dörren när jag sitter och filmar. Sen har jag tagit slut på en rengöring från Geek & Gorgeous. Det här är ett märke som jag har pratat om ganska mycket. Finns hos no2glow.se. Tycker jättemycket om den här Jelly Joker-rengöringen. Det är en väldigt, vad ska man säga, den känns lite som en gelé. Väldigt lätt, rengör ansiktet. Nu ballade hunden och gick och las i sängen. Mamma, du bara pratar. Supertrevlig och supersnäll rengöring. Som sagt, känns som en gelé, men rengör ansiktet jättefint. Så, I love it. Skulle definitivt kunna köpa igen. Jag har tagit slut på Mantles Must Mist. Jag gillar den här, men den har väldigt mycket eteriska oljor i sig. Och eteriska oljor är inte min favorit på min bara hud. Men jag gillar att använda den som en uppfräschning typ vid datorn över smink och så. Så jag har tagit slut på den och då brukar det ändå funka bra för mig. Så den har funkat fint för mig. Men jag gillar Mantles andra produkter mer än misten. Det är inte min favorit ifrån dem liksom. Jag har en duschtvål ifrån Lovea. Alltså jag är tvungen att ta med den här för den här luktar papaya. Och den här luktar så jävla gott. Det här är en sulfatfri tvål. Så att den torkar absolut inte ut huden. Och den är så himla trevlig. Alltså den här är superfin. Jag har fått den i PR och jag vet faktiskt inte ärligt talat vad man köper den, men jag skulle definitivt kunna tänka mig att köpa den igen. Den luktar verkligen som papaya. Älskar den. Jag har tagit slut på ett värmeskydd ifrån Label M. Jag har ju pratat otroligt mycket om värmeskyddet ifrån Indie Beauty. Och det är tack vare det här från Label M som jag har hittat den här typen av värmeskydd. Det är alltså ett värmeskydd som kommer ut. Det är nog lite kvar i botten på den här kanske. Ja, det var inte mycket, men det kommer liksom ut som en, ja, skitsamma. Som ett hårspray i texturen om man tänker. Men lämnar ingen, åh, den luktar så gott också. Lämnar ingen hinna över håret, det blir inte flottigt och ingenting. Perfekt när man ska omstyla håret. Som sagt, jag lockade håret igår, sen skulle jag styla om det idag. Och då vill jag ju inte blöta hela håret med, vad heter det, alltså ett blött värmeskydd. Så då kör jag en sån här typ av, jag älskar den här är så bra. Den är alltid slutsåld. Och det är inte så konstigt för den är så jädrans bra. Jag har en till rengöringsolja ifrån Dr. Shuracle. Det är, ja, det är några millimeter kvar här i. Men jag gillar den här jättemycket. Det här är en av Dr. Shuracles bästa produkter. Och det är ingen nyhet att det här är ett av mina favoritmärken. Så jag kan inte tala gott nog för det här märket. Skulle jag bara få välja ett enda märke just nu. Så här, nu skulle du bara använda det märket i 6 månader. Då hade jag 100 miljoner % valt Dr. Shuracle. Och den här rengöringsoljan är unbelievable. Jag gillar den jättemycket. Den är minst lika trevlig som Medikits. Verkligen. De här två är nu mina absoluta favoritoljerengöringar. Jag har fler som jag tycker om, men de här är så bra. Och nu pratar jag oljerengöringar på pump. Men den här är verkligen så himla bra. Och jag beställer ny på Black Friday. Den har inte kommit än dock när jag spelar in det här. Jag hoppas att den kommer snart. Sen har jag tagit slut på lite från Milk Makeup. Först har jag tagit slut på deras, ja, oh, det är jättelite kvar den här, men deras melatonin lipmask, overnight lipmask. Fantastisk. Det här är verkligen en så rik läppmask som man kan ha över nätterna då, och den sitter fortfarande kvar när man vaknar på morgonen. Superbra, återfuktar hela natten. Perfekt prepp inför morgondagen. Sen har jag använt slut på deras moisturizer, eller jag tror att de är helt slut. Yes. Moisturizer och rengöringen är, oh, det är lite liksom, ni ser, det är liksom lite på kanterna i den. Jag fick inte ut med den här när jag försökte. Så jag tänkte, fuck it, jag har så mycket rengöringar igång. Jag tyckte jättemycket om de här. För att vara ett märke som huvudsakligen gör smink och inte hudvård, så tycker jag att de här är jättetrevliga. Älskar färgerna, älskar förpackningen. Supertrevlig under makeup. Rik men inte speciellt fet. Vilket jag tycker är ett jättebra, alltså en bra konsistens när man har den under makeup.
Så jag tycker jättemycket om dem. Skulle kunna tänka mig köpa igen, men jag har så mycket hudvård att jag inte kommer antagligen köpa dem supersnart. Men jag skulle kunna tänka mig att göra det. Skulle jag få de här igen så skulle jag 100% fortsätta använda dem. För de är jättetrevliga, verkligen. Nu ska vi se, jag har tagit slut på ett shampoo balsam ifrån Indie Beauty. Det här är deras Root Boost Volume Shampoo och Balsam. De här tog slut för ganska länge sedan, jag har bara inte rensat min dusch. I don't know. Jag gillade de här, jag har tagit slut på dem. Alltså de är helt slut. Inte liksom nästan slut, de är helt slut. Jag har tyckt om dem, men jag tycker typ inte att de gör så jättemycket för det. Mitt hår blir inte sämre. Hårbotten ballar inte ut, längderna blir inte alldeles för långa, eller vad heter det, långa, alldeles för torra, ingenting sånt. Men de gör inte heller så jättemycket, men obviously så gör de ju lite eftersom jag inte har upplevt att det har blivit värre mitt hår. Med det sagt, jag tycker att det är ett jättebra budgetalternativ, för de är inte speciellt dyra. Men det är, ja, det är ett bra alternativ, jag tycker om dem. Jag gillar de här framför Ida Weiss och just shampoo balsam, måste jag säga. I love that. Och jag älskar ju, jag har ju redan pratat om Indie Beautys värmeskydd en gång i den här videon. Ja, det är den jag håller i. Och torrschampot är också jättebra, de här är inte slut än, men alltså jag gillar verkligen de här grejerna. Och shampoot och balsamet är riktigt, riktigt bra ändå, det måste jag säga. Speciellt för priset. Ja, de får ett riktigt bra betyg. Annars hade jag inte tagit slut på dem. Jag är alldeles för kräsen. Jag har lite solskydd som har tagit slut. Jag använder solskydd året runt. Det borde du också göra. Jag är inte riktigt, om jag ska vara ärlig, lika religiös vinterhalvåret. För vi har så låg UV-strålning här många dagar. Men det är viktigt att använda solskydd även på vinterhalvåret. Och det här är mina, två av mina favoriter. Det är Garnier Super UV och La Roche-Posay's Anthelios 50 SPF UV. Och de här är väldigt, väldigt lika varandra. Väldigt rinniga solskydd. Två absoluta favoriter. Vill ni höra mer om mina favoritsolskydd så har jag en video som heter Bästa solskydden ever. Det är bara att gå in på min hudvårdsspellista här på YouTube. Så kommer ni till dem. But I like it. Här har jag också tagit slut på shampoo balsam till. Det var det här jag menar med att jag har inte tömt min dusch. Jag har inte nödvändigtvis gått igenom de här idag, förstår ni vad jag menar? Men de här har jag ju pratat om ända sedan, de här fick jag när vi var på ett DC Beauty event i juni kanske, och sen började jag använda dem kort därefter. Och det här har varit en perfekt grej att varva mellan mina Davines Oy. Davines Oy shampoo balsam är min absoluta favorit. I will probably never stop. Jag har hittat det som funkar för mitt hår. Så länge det funkar så kommer jag liksom köra på. Men de här har varit jättetrevliga för att få lite textur och lite liv i håret emellan, eftersom det är ett väldigt återfuktande och typ så här vårdande serie, så är det bra att kombinera med någonting som ger mer textur och är lite rivigare i håret för mitt hår, som gärna lägger sig ner fort och så. Och de här har varit ett jättebra alternativ till det. Så ja, svin nice verkligen. Jag gillar dem här jättemycket. De här gillar jag faktiskt mer än Indie Beauty. Ganska mycket mer faktiskt. Jag är väldigt imponerad av Lövengrip generellt. Allt jag testat ifrån Lövengrip sedan det här eventet. För det är en del. Jag har köpt en del, jag har fått en del. Älskade cleansing oilen som också är slut. Jag glömde nog bort att lägga den här i. Jag råkade nog slänga den. Men jag tog slut på en cleansing oil från Lövengrip i dagarna. Kanske står kvar i badrummet. Då pratar jag om den igen en annan gång. Men jätteöverraskad av Lövengrip. Det märks att de satsar otroligt mycket på produkterna nu. När Isabella börjar lämna företaget helt liksom, så vill de stå på egna ben, och det tycker jag att de lyckas med. Så recommend, recommend. Jag har så mycket kvar i den här. Jag har en sheetmask från Acacia och en sån här. De här har jag gått ut på massor, för de här har jag alltid med mig när jag ska någonstans. Två stycken superbra typ masker. Acacias sheetmask älskar ju jag. De är så himla bra. Två utav mina mascaror från Essence var det dags. Okej, jag har ganska många mascaror här, för det var dags att pensionera dem. Jag har en till här, ser jag. Ja, det var dags att pensionera lite mascaror. Essence mascarorna är ju mina absoluta favoriter. Jag älskar ju Essence mascarorna. Jag har pratat om det förut. Jag har flera videor på ämnet. Och de har ju tre till, och jag har alla andra tre igång fortfarande. Rare Beautys mascara tyckte jag om, men jag älskade den inte. Jag tycker att den är lite för, ja, men den gjorde inte tillräckligt mycket för mina ögonfransar. Chubby Lashen ifrån Clinique älskar jag wonden på, men gjorde inte heller tillräckligt mycket för mina mascaror, eller för mina fransar. Jag gillar den, men
då väljer jag hellre, den här kostar ändå typ 200 spänn, då väljer jag hellre Essence för 40. För de gör mer för mina fransar. Det här är en jättefavorit dock. Det här är Clarence Wonder Perfect Mascara 4D. Jättefin. Jättefin separation, jättefin längd på fransarna. I love it. Den här är jättebra. Och som sagt, de enda som har tagit slut är ju Essence mascarorna, så det tyder ju på att det är mina favoriter. Medicate igen. Det här är Micellar Mousse. Det här är en av de bästa rengöringarna ever. Det är, kommer ut som ett mousse som man smörjer in. Otroligt, otroligt återfuktande, rengör superfint. Älskar denna, de här två ihop har varit en dröm. Alltså fenomenalt. Oj, nu, jag fick något i ögat för något som sprang iväg från den här. Det var väl lite olja kanske. Absolut fenomenalt jävla bra. Rekommenderar 100% om ni vill testa någonting från Medicate, så tycker jag att det är två jättebra alternativ. Jag har så mycket grejer kvar. Jag har gått igenom så mycket, så mycket så. En handsprit har jag lagt här i. Keep it clean watermelon. Den luktade jättegott. Jag har gjort slut på Hyaluronic Superserumet från Acacia. Supertrevligt Hyaluronic Acid Serum. Älskar Acacia. Det är ett svenskt märke. Och AK som driver Acacia är... So such a nice woman alltså. Och jag... ja, jag gillar den här jättemycket. Önskar... en cleansing balm ifrån Acacia. Jag tror de kan göra det svinbra. Men den här är så bra. Jag rekommenderar allting från Acacia. Det var ju från samma märke som sheetmaskarna är ifrån. Och det är mina ultimata favorit sheetmask. Så jag har flera som jag tycker om, men they are truly the best. Jag tar väl bara en hög med grejer här. Dermaceutic K-Sutic. Jag älskar Dermaceutic. Det är ett av mina favoritmärken. Och det här är då K-Sutic. Post Treatment Cream. Svintrevlig. Jag har tagit slut på två oljor ifrån Sandy Riley. Jag kan ju ta dem i klump. Båda Luna och CEO Glow tog slut ungefär samtidigt. Älskar CEO Glow. Det är ett så svårt ord att säga. För dagtid och Luna för kvällstid. Älskar att använda olja sist för att låsa in all fukt som man klappar in i ansiktet. Love them both. Kommer köpa nya. Har redan köpt en av de nya. So you'll see them again. Biomed First Aid Face Mask. Okej. Nothing special. Samma sak här. Drunk Elephants återfuktande mask. Okej, jag vet inte om jag tyckte att den gjorde så jättemycket. Jag har mycket fler återfuktande masker som jag tycker mycket, mycket bättre om. En till läppmask ifrån Sephora Collection. Det här är deras lip sleeping mask i vanilla. De här är fenomenala. Jävlar vad jag älskar de här. Jag har redan tagit slut på en jordgubb, tror jag det var. Den röda i alla fall. Och det här, nu vaniljen. Jag älskar den här. Och som ni förstår använder jag läppmask varje natt och varje dag som jag inte har smink på mig, typ vid datorn och så, har jag också använt de här. Jag gjorde ju som sagt slut på Milks melatonin mask också. Fantastiskt bra. En olja till ifrån Tash Beauty. Nej, Tash Sisterhood, förlåt. Och det är deras bakushol olja. Älskar. Så himla trevlig. Kommer absolut att köpa igen någon gång i framtiden. Jag går igenom så med mest olja nu på vintern för att verkligen låsa in och skydda huden. Så att jag går igenom mycket, mycket mer olja nu som sagt än på sommaren och så. Och jag älskar. Så jävla bra. Elemis Superfood Glow Priming Moisturizer är fenomenal. Verkligen på alla sätt och vis. Jag tycker jättemycket om den. Problemet med den är... att jag får inte ut allting ur förpackningen. Alltså jag kan inte klämma mer. Så jag är övertygad om att det faktiskt är ganska mycket här i. Och jag orkar inte hålla på, du vet, och skära upp och grejer. Vilket är synd, för det här är en riktigt glow. Alltså jag ska se om jag kan få ut lite grann bara. Oh. Ska se här. Alltså det här är en sån jädrans lystergivande moisturizer. Ser ni eller? Så älskar den. Men jag hatar förpackningen. Oh, här var den andra, då har inte jag pratat om den än. Då kan inte ni veta det. Det är ganska länge sedan jag gick igenom den röda. Men den har nog, ja, den har nog bara inte hamnat i Emptys-korgen först nu. Det är inte så att jag är duktig nog tyvärr på att springa och lägga saker i den. Utan när det börjar närma sig att många tar slut, då börjar jag liksom samla ihop allting. Där ligger massa skräp i mitt hem. Så älskar de här. Så bra. Så bra. Vad har jag mer här i då? Nu ska jag se här. Jag har tre stycken serum som också inte har tagits ut samtidigt, men ungefär samtidigt. Den enda som jag har hällt ut är
C-vitaminen, den hann jag kanske halva innan den oxiderade. Jag hinner ju tyvärr inte riktigt, eftersom jag testar så mycket grejer. Men det här är från samma märke som rengöringen jag pratade om i början, alltså Jelly Joker. Geek & Gorgeous finns ju då på No To Glow. Och det här är C-Glow, den enda budgetvitamin C-produkten, nej inte den enda, men en utav få budget C-vitamin saker som jag verkligen tycker om. Jättetrevlig, det är en färskvara också som man får gå igenom dem ganska fort. Och sedan är det A-Pad och HA5 Rich, två jättetrevliga serum, absolut. Den här är typ för att balansera huden och den här är för att återfukta. Och gud vad det är någonting, det är något så här som sitter här, det är som ett hårstrå. Livet med hund hörni. Men I love them, älskar Geek & Gorgeous. Jag har tagit slut på en mask från Claire's. Det här är deras Freshly Juiced Vitamin E-mask. Och den här rekommenderar jag er att använda tillsammans med en vitamin C-serum. Så tvätta ansiktet, lägg lite vitamin C-serum eller ganska mycket. Och sen så klappar du in ett tjockt lager av den här. Det finns lite kvar i, jag vet inte om den här, nu ska vi se här. Vi ser kanske att den är mer som en, ja, jag vet inte jag ska förklara. Som en yellow shot i konsistensen. Och den här över vitamin C är helt fantastisk. Ger jättemycket glow, super mycket fukt, så bra. Verkligen älskar den masken. Jag tar slut på en eyeshadow base, nu har den här svält lite men den är slut. Det här är eyeshadow base, varför är den inte riktigt slut funderar jag på nu. Nej, det här är den som sprack, okej, jag bara skojar. Jag har lagt mitt värmeverktyg mot den här. Och då sprack den uppe här i sömmen. Jag tror inte att det syns. Och därför är den slut. Men det här är i alla fall min favorit ögonskuggsbas. Eller en av mina favoriter. Från P. Louise. Och den är slut. Pratat om den 1000 gånger. Hatade den här från Swatty. Det här är en liquid eyeliner med franslim i. It did nothing for my lashes. Det finns en video här på YouTube när jag testar den här. Jävla katastrof. Jag har tagit slut på en Wishful Yo Glow. Och det här var Tropical Fruits varianten. Det är en exfoliering som är med enzymer och BHA, AHA. Ja, riktigt trevlig. Jag hade inga förhoppningar på Wishful överhuvudtaget, men jag älskade den här. Skulle definitivt kunna tänka mig att köpa i full storlek, ska jag säga. Moisture Glow Pads ifrån Skin City. Det är som såna här förindränkta pads. Jag gjorde ett test och testade de här mot mina favoriter, så här Glow Moisture Pads ifrån Cosrx, jag vet inte om man säger så, men Cosrx i alla fall. Och jag tyckte jättemycket om de här, men jag föredrar fortfarande mina från Cosrx. Och de kostade typ lika mycket, så det var inte liksom det som var grejen. Men en av Skin City Skincares bästa produkter faktiskt. Jag tycker om den här jättemycket. Jag har tagit slut på en Brow Glue ifrån NYX. Det här vet ni är my love of my life. Jag har redan en ny i min kollektion. Ett serum, Time Revolution Night Repair Ampoule, som inte riktigt är slut men den är gammal nu. Det är kanske en, inte en centimeter i botten, men kanske en halv centimeter i botten kvar. Det här ska vara en dupe för Estée Lauder's Advanced Night Repair, som ni vet också att jag älskar. Det tycker jag att den är. Det är ett jättebra alternativ, men den är inte jättemycket billigare i Sverige än vad Advanced Night Repair är. Och då föredrar jag nog Advanced Night Repair ändå. Jag har en foam cleanser ifrån Tony Moly, en foam cleanser som jag hade med mig när jag reste någonting eller var iväg någonting. Och jag kliar också nu, det går jävla bra nu. Och den var väl okej, ingenting speciellt. Och sen har jag också tagit slut på några stycken, jag brukar som sagt inte spara allihopa när jag lagt i en. Det är bara för att komma ihåg och prata om det, men det här är Eye Recovery Mask ifrån Linda Johansen Skincare som jag tycker jättemycket om. De har släppt en ny SOS-kräm nu. Som jag är besatt av. Ser fram emot att prata mer om den. De är jättetrevliga. And then we are done. Det här var en så stor empties. Jag har typ inte gjort slut på så jättemycket smink. Och det är inte så konstigt. Men hudvård och så. Väldigt mycket. Har ni tagit slut på någonting? Lämna jättegärna en kommentar här nere. Har ni några åsikter om det som jag har tagit slut på? What do you like? Vad tycker ni inte om? Berätta jättegärna mer här nedanför. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!